Ja, eh, 1121 är det nu då. Eh, ska, ser ni den här nu att de är inte samma nämnare och eh, ibland går i samma gångertabell eller ja, det är inte till exempel i det. Men vi ska gå igenom ändå. Eh, vad krävs av oss? Trean kan förlängas till sexan så vi behöver inte röra sexan. Trean kan vi multiplicera med två. Och vi måste göra också med täljaren. Så är det bara. Täljaren och nämnaren, samma tal. Okej, okay? så ett gånger två är två. Och sen sjättedelar då plus en sjättedel så ser ni att det blir tre sjättedelar det förkortar vi med 3, både nämnaren och täljaren. Eller täljaren och nämnaren. Så har vi en halv. Så fick ni där. Okej, okay. här nu då. Det är samma sak här. 3 igen går till 15 genom att multiplicera med 5. Täljaren. 5 också. Så har vi 2 multiplicerat med 5, eller 10. 15 delar minus n 15 delar. Vi behåller 15 där och får vi 14. Det är redan i enklaste form. Det kan inte göra mycket åt tyvärr. Okej. Okay. Vi går tillbaka i. Se. Vi går, vi går vidare inte tillbaka. 3 okay. och 4, det går inte riktigt. Men om det händer så att de går inte i samma... Ni måste röra bägge två genom att multiplicera båda. Så trean kan vi multiplicera med den andra nämnaren, alltså fyra. Och fyran kan vi multiplicera med den första nämnaren, alltså tre. Så kan man göra. Kom ihåg bara att den vad ni multiplicerar med, täljaren, äh, med nämnaren, ni måste göra med nämnaren också. Så 4 där multiplicerar med fyra och multiplicerar med 3 där. De måste vara lika. Så har vi 2 gånger 4. 2 multiplicerar med 4 är det 8. 12 delar. Plus eh, 3, 1 multiplicerar med 3 är 3. 12 delar. Ser ni att de är lika nu? Det är, det är meningen att de måste bli lika. Så 8. Addera med 3 är 11 delar. Vi kan inte göra mycket åt det, som vi Okej, okay, det nästa har vi 3 och 8, som vi sagt. Vi måste ha samma nämnaren. Och som sagt, om det går inte så multiplicerar vi det, det första täljaren, eller nämnaren, med det andra nämnaren, alltså 8 och det andra nämnaren multiplicerar vi med, med det första nämnaren, alltså 3. Kom ihåg bara att ni gör också med täljarna. Så det blir rätt. Så har vi 16. Jag introducerar en sak här nu. Jag skriver en lång streck där och sen skriver jag 24 där. Därför att de blir lika ändå. Så 16 minus 6 större. Då är det 10 då. 24 där. Del, 24 delar, och då kan man förkorta med, ah, 24 går 2, 10 går 2 också, så går 2 där, så 5, 12 delar. Ha det gott!